Hallå, vakna nu. Sover du eller? Ja. Ser du det? God morgon. Vi måste upp och köpa, du vet vad? Vad ska vi köpa? Tomtebloss. Ja. Hur många? Hur många? 1000. Just det. Wow. För vi ska vara med dem. Vi ska göra en bonfire of doom. Bra, nu kör vi. Välkommen till Rischys armhåla. Brasta. Här var det höjdpunkten. Ja, här är Brastas höjdpunkt. En rondell. Okej, håll fast där. Håll fast där. Woo! Ja, det var allt nöje Brasta hade att komma med. Hej då. Slut. Till Ica eller Konsum. Okej, nu kör vi. Nere tomteblås. Till folket. Till folket. Till oss. Till oss. Folket får ingenting. Ja då, man får en video. Ja, det var slut igen. Det är tydligen väldigt åtgång för tomteblås. Men vi är inte upp. Vi ska åka till andra stan och så här. Det var låst. Hej då. Okej, tredje stället då. Nu kör vi. Ja, nu har vi varit i tre affärer i Lyskys armhåla. Du ser Brasta och ingen har, vet du, tomteblås. Jag fattar inte. Nej, vi kör till Munkedal och kollar. Ja, nu åker vi till Munkedal. Där kanske de har grejer alltså. Nu är vi på väg till Munkedal. Det har varit ett tag nu, det tar lite stund. För att köpa tomteblås. Vi missade Munkedal här, så vi kör till torget istället. Jag vet inte riktigt hur det gick till, men... Vi missade ett stort köpcentrum på något, jag vet inte hur vi gjorde det. Dagens ungdom. Ja, nu fortsätter vi. Mot Uddevalla! Ja. Ja, vi hittade ett torp i alla fall. Naturligtvis vi inte missade ett till ställe. Det vore ganska klantigt, jag fattar inte vi missade första. Men... Nu ska vi bort till Bauhaus här borta. Ja, det var slut här med, jag fattar inte varför. Jag har inte kunnat ta. Hela skiten i slut. Du måste ha tomteblås. Vi kör till Göteborg. Han ska till Göteborg och kolla nu. Vi är i Göteborg. Fortfarande inget tomteblås. Vi letar vidare. Tomteblås. Var är de? Jag ser inga tomteblås, ja. Dåligt. Här är en kyle. Letar. Tomteblås. Jackpot. En helt. Ja. Det här har vi lyckats få tag på 635 tomteblås. Dock hittade vi ingen på det episka resa igår för allt var slut. De här köpte vi dagen innan så vi hann tyvärr inte dokumentera dem. Nu har vi med dem. Förutom ett paket som är härligt vi tar på i Göteborg. Japp. Yep. Ja, nu börjar vi bygga. Hej. Vi börjar med att ta ut alla pakarna. Ta ut hela pösen bara. Lägg upp alla såhär pakarna. Där har varit så.
Rose. Ja. Vänta. Backa hit sen på dig själv. Hey. Let's roll. 842 gram. Ja. Men det var då kuken. Kan vi inte ta upp en liten? Nej. Jo, för då kan vi få igång det. Nu kör vi. Nu kör vi. Wow! Wow! Shit! Yeah! Ah, varmt. Varmt. Titta vad varmt det är. Varför brinner den? Det var inte. Nej, jag blir rökig. Jag bara ånga.